armbåge. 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 Vänta. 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 Tärningar. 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 Kort. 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 Jobb. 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 Döda. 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 Känna. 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 Trevlig. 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 Slips. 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 Sylt. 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 Armbåge. Armbåge. Vänta. Vänta. Tärningar. Tärningar. Kort. Kort. Jobb. Jobb. Döda. Döda. Känna. Känna. Trevlig. Trevlig. Slips. Slips. Sylt. Sylt. Hata. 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 Fröken. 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 Får. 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 Blomma. Blomma. Blomma.
Blomma. Flyga. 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 Skrivbord. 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 Stå. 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 Klocka. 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 Fot. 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 Start. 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 Hata. Hata. Fröken. Fröken. Får. Får. Blomma. Blomma. Flyga. Flyga. Skrivbord. Skrivbord. Stå. Stå. Klocka. Klocka. Fot. Fot. Start. Start. Sjuksköterska. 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 Se. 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 Arm. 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 Skjorta. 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 Brun. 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 Dörr. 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 Anteckningsbok. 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 Klocka. Klocka.
Klocka. Klocka. Öga. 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 Björn. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Se. Se. Arm. Arm. Skjorta. Skjorta. Brun. Brun. Dörr. Dörr. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Klocka. Klocka. Öga. Öga. Björn. Björn. Behöver. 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 Sluta. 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 Dröm. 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 Höger. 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 Tå. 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 Svart. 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 Lila. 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 Träffa. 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 Axel. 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 Post. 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 Behöver. Behöver. Sluta. Sluta. Dröm.
dröm höger höger tå tå svart svart lila lila träffa träffa axel axel post post färg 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 simma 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 mycket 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 blå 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 snabb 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 kärlek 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 billig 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 bakom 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 köpa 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 frånvarande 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 färg färg simma simma mycket mycket blå blå snabb snabb kärlek kärlek billig billig bakom bakom köpa köpa frånvarande frånvarande
Kör. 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 Sitta. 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 Knä. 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 Anka. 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 Väder. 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 Falla. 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 Sur. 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 Säker. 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 Hård. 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 Anlända. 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 Kör. Kör. Sitta. Sitta. Knä. Knä. Anka. Anka. Väder. Väder. Falla. Falla. Sur. Sur. Säker. Säker. Hård. Hård. Anlända. Anlända. Studerande. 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 Beröm. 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 Lycklig. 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 Svår. Svår. Svår.
svår, vita, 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 ursäkt, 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 av, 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 frukost, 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 räkna, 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 gråa, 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 studerande, studerande, beröm, beröm, lycklig, lycklig, svår, svår, vita, vita, ursäkt, ursäkt, av, av, frukost, frukost, räkna, räkna, gråa, gråa, groda, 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 mat, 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 grön, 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 skratt, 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 ung, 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 varm, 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 betala, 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 kyckling, kyckling,
Kyckling. Kyckling. Smutsig. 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 Sätta. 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 Groda. Groda. Mat. Mat. Grön. Grön. Skratt. Skratt. Ung. Ung. Varm. Varm. Betala. Betala. Kyckling. Kyckling. Smutsig. Smutsig. Sätta. Sätta. Både. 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 Orm. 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 Penna. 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 Tandläkare. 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 Arbete. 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 Farbror. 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 Hoppa. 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 Hjälp. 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 Polis. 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 Kök. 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 Både. Både. Orm. Orm. Penna.
Penna. Tandläkare. Tandläkare. Arbete. Arbete. Farbror. Farbror. Hoppa. Hoppa. Hjälp. Hjälp. Polis. Polis. Kök. Kök. Tryck. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Caps. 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 Ben. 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 Bröst. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Lektion. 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 Bära. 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 Våt. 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 Spela. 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 Tryck. Tryck. Ha kvar. Ha kvar. Caps. Caps. Ben. Ben. Bröst. Bröst. Ring upp. Ring upp. Lektion. Lektion. Bära. Bära. Våt. Våt. Spela. Spela.
Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Törstig. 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 Blåsigt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Nu. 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 Dun. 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 Ye. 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 Lim. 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 Efter. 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 Middag. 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 Använda sig av. Använda sig av. Törstig. Törstig. Blåsigt. Blåsigt. Lära sig. Lära sig. Nu. Nu. Dun. Dun. Ge. Ge. Lim. Lim. Efter. Efter. Middag. Middag. Mor. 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 Vegetabiliska. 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 Tand. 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 Arg. Arg. Arg.
Arg. Fattig. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Golv. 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 I. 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 Gå. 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 Lärare. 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 Mor. Mor. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Tand. Tand. Arg. Arg. Fattig. Fattig. Stanna kvar. Stanna kvar. Golv. Golv. I. I. Gå. Gå. Lärare. Lärare. Gå. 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 Mage. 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 Närvarande. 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 På. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Rik. Rik.
Rik. Rik. Röd. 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 Måla. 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 Gå. Gå. Mage. Mage. Närvarande. Närvarande. På. På. Känna till. Känna till. Kolla på. Kolla på. Skaffa sig. Skaffa sig. Rik. Rik. Röd. Röd. Måla. Måla. Snabbt. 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 Börja. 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 Kall. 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 Godis. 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 Tjock. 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 Stor. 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 Stol. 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 Hund. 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 Häftigt. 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 Uppsättning. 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 Snabbt. Snabbt. Börja. Börja. Kall.
Kall. Godis. Godis. Tjock. Tjock. Stor. Stor. Stol. Stol. Hund. Hund. Häftigt. Häftigt. Uppsättning. Uppsättning. Runda. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Hatt. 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 Bok. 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 Hitta. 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 Svag. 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 Oroa. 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 Springa. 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 Kontrollera. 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 Räv. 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 Runda. Runda. Tycka om. Tycka om. Hatt. Hatt. Bok. Bok. Hitta. Hitta. Svag. Svag. Oroa. Oroa. Springa. Springa. Kontrollera. Kontrollera. Räv. Räv.
Fotboll. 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 Sväng. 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 Tumme. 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 Ner. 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 Mun. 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 Ut. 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 Så torr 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 torr. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Håll. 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 Fotboll. Fotboll. Sväng. Sväng. Tumme. Tumme. Ner. Ner. Mun. Mun. Ut. Ut. Så. Så. Torr. Torr. Ha sönder. Ha sönder. Håll. Håll. Växla. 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 Bröd. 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 Gris. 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 Komma. Komma. Komma.
komma. Lyssna. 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 Gammal. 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 Vatten. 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 Häst. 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 Bra. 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 Sax. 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 Växla. Växla. Bröd. Bröd. Gris. Gris. Komma. Komma. Lyssna. Lyssna. Gammal. Gammal. Vatten. Vatten. Häst. Häst. Bra. Bra. Sax. Sax. Ringa. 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 Tillbaka. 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 Katt. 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 Hacka. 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 När. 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 Följ. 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 Låg. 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 Nötkött. Nötkött.
Nötkött. Nötkött. Promenad. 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 Stövlar. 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 Ringa. Ringa. Tillbaka. Tillbaka. Katt. Katt. Hacka. Hacka. När. När. Följ. Följ. Låg. Låg. Nötkött. Nötkött. Promenad. Promenad. Stövlar. Stövlar. Moster. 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 Lejon. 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 Volleyboll. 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 Leende. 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 Runt. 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 Dyr. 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 Ris. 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 Bakåt. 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 Bära. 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 Farfar. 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 Moster. Moster. Lejon. Lejon. Volleyboll.
Volleyboll. Leende. Leende. Runt. Runt. Dyr. Dyr. Ris. Ris. Bakåt. Bakåt. Bära. Bära. Farfar. Farfar. Säga. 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 Gråta. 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 Ful. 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 Rena. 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 Växa. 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 Kanin. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Läkare. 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 Förlåt. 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 Leva. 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 Säga. Säga. Gråta. Gråta. Ful. Ful. Rena. Rena. Växa. Växa. Kanin. Kanin. Har på sig. Har på sig. Läkare. Läkare. Förlåt. Förlåt. Leva. Leva.
Peppar. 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 Ledsen. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Brorsan. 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 Bra. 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 Hög. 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 Punkt. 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 Salt. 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 Förstå. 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 Kläder. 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 Peppar. Peppar. Ledsen. Ledsen. Koka upp. Koka upp. Brorsan. Brorsan. Bra. Bra. Hög. Hög. Punkt. Punkt. Salt. Salt. Förstå. Förstå. Kläder. Kläder. Mjölk. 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 Sjuk. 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 Klassrum. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Borsta. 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 Mormor. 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 Kniv. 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 Kropp. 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 Skriva. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Mjölk. Mjölk. Sjuk. Sjuk. Klassrum. Klassrum. Tala. Tala. Borsta. Borsta. Mormor. Mormor. Kniv. Kniv. Kropp. Kropp. Skriva. Skriva. Njut av. Njut av. Linjal. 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 Kock. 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 Sjunga. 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 Låna. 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 Lära. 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 Byxor. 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 Stänga. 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 Fläsk. Fläsk.
Fläsk. Fläsk. Ensam. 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 Fråga. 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 Linjal. Linjal. Kock. Kock. Sjunga. Sjunga. Låna. Låna. Lära. Lära. Byxor. Byxor. Stänga. Stänga. Fläsk. Fläsk. Ensam. Ensam. Fråga. Fråga. Fylla. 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 Molning. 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 Söt. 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 Prata. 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 Dryck. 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 Värma. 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 Socker. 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 Tallrik. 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 Skära. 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 Skrika. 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 Fylla. Fylla. Molning. Molning. Söt.
Söt. Prata. Prata. Dryck. Dryck. Värma. Värma. Socker. Socker. Tallrik. Tallrik. Skära. Skära. Skrika. Skrika. Fånga. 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 Skicka. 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 Långsam. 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 Sova. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Passera. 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 Skön. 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 Vår. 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 Gul. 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 Öppna. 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 Fånga. Fånga. Skicka. Skicka. Långsam. Långsam. Sova. Sova. Tvärs över. Tvärs över. Passera. Passera. Skön. Skön. Vår. Vår. Gul. Gul. Öppna. Öppna.
strumpor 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 djur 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 dotter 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 lång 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 potatis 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 rör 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 avsluta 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 hungrig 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 jacka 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 suddgummi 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 strumpor strumpor djur djur dotter dotter lång lång potatis potatis rör rör avsluta avsluta hungrig hungrig jacka jacka suddgummi suddgummi sälja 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 valp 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 flytta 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 inbjudan inbjudan inbjudan
Inbjudan. Fisk. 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 Gryta. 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 Näsa. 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 Delfin. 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 Stark. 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 Dansa. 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 Sälja. Sälja. Valp. Valp. Flytta. Flytta. Inbjudan. Inbjudan. Fisk. Fisk. Gryta. Gryta. Näsa. Näsa. Delfin. Delfin. Stark. Stark. Dansa. Dansa. Tacka. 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 Cykel. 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 Vilja. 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 Tidigt. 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 Dö. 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 Mus. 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 Lätt. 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 Igen. Igen.
igen, igen, väska, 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 väska. Resten, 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 resten. Tacka, tacka. Cykel, cykel. Vilja, vilja. Tidigt, tidigt. Dö, dö. Mus, mus. Lätt, lätt. Igen, igen. Väska, väska. Resten, resten. Blåsa, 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 blåsa. Myra, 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 myra. Familj, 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 familj. Vän, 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 vän. Hoppas, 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 hoppas. Nacke, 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 nacke. Öra, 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 öra. Äta, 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 äta. Känsla, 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 känsla. Prova, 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 prova. Blåsa, blåsa. Myra, myra. Familj,
familj, vän, vän, hoppas, hoppas, nacke, nacke, öra, öra, äta, äta, känsla, känsla, prova, prova, läsa, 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 ägg, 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 gaffel, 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 tror, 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 tå, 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 tvätta, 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 ansikte, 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 dra, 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 dålig, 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 ha, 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 läsa, läsa, ägg, ägg, gaffel, gaffel, tror, tror, tå, tå, tvätta, tvätta, ansikte, ansikte, dra, dra, dålig, dålig, ha, ha,
Studie. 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 Ljuv. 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 Baka. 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 Elefant. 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 Besök. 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 Små. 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 Steka. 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 Smörgås. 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 Get. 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 Kjol. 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 Studie. Studie. Ljuv. Ljuv. Baka. Baka. Elefant. Elefant. Besök. Besök. Små. Små. Steka. Steka. Smörgås. Smörgås. Get. Get. Kjol. Kjol.